Vilken är din mest lönsamma karaktär? Lönsamma? Ja, men det är Johan Falk ju. By far. Det hade inte hetat ett skit annars ju. Där hade jag varit kvar på bygget med farsan. Knegarfarsan. Knegarfarsan, ja. Men Kabbe! Men jag tycker nästan knegarfarsan är roligare. Ja, men jag tycker nog också det. Ja. Faktiskt. Och jag tror folk, jag vet inte om mängden tycker det också av de som följer mig, att han är roligare. Men vad säger Johan Falk om den här framgången? Men du, går det bra nu? Va? Och knegarfarsan då? Jeff! Nu håller du pengarna, Tobbe! Inte kasta på massa trams! Köp en öl! Lev! Men håll i stålarna, va? Har du någonsin varit Johan Falk i sängen? Nej, min flickvän brukar vara det. Nej, men... Den är otippad. Ja, det är jag. Sanna säger det. Nej, men... Nej, det har faktiskt inte varit. Nej. Det har jag inte. Det hade varit jättesjukt ju. Jag kanske har skojat någon gång. Ja, du ser. Ja, men då har jag ju låtsats att jag har varit det. Men det har varit på skämt liksom. Det hade varit sjukt om jag var seriös. Skulle vara i alla fall. Vad säger han i sängen då? Ja, men typ. Ja, det är jag. Säger Johan Falk alltid dit. Ja, det är jag. Ja, jag säger så här. Ja, det är jag. Ja. Och då svarar ju Sanna då med Johan Falkröst. Ja. Vad fan. Vad fan. Ja. Hon blir deppig då att det är jag. Jag har ju väldigt höga förväntningar på dina imitationer överlag. Okej, då säger jag. Jag brukar vara bra på kossa. Tycker du att den känns bra? Känns det bra i kroppen? Ja. Känner du så här, fan vilken grym kossa jag gör? Ja. Ja, eller jag har alltid tyckt det. Men det är fel. Du får ett försök till. Okej. Okay. Mm. Ett annat djur? Nej, jag vill ha kossa. Den är bra. Ja, den är bra. Det låter inte bra. Nej, jag tycker det är helt okej. Okay. Nej, jag har alltid det var bra på kossan. Jag brukar köra hunden och så ibland jag har tics också. Så jag kör en liten fågel. Oj! Vad är det där för liten fågel? Jag vet inte vad det är för fågel. Nej, jag har något mellan tänderna bara. Går du förbi kön på krogen i Göteborg? Inte med mening. Nej, men jo. Det eller alltså... På ett bra sätt. Det gör det. Sånt där är ju väldigt känsligt i Göteborg. Ja. Det är känsligare där än i Stockholm. Ja, det är det ju. Men berätta hur du gör det på ett bra sätt. Nej, men jag låtsas väl som att jag redan har varit inne. Okej. Okay. Right. Nej, man kan inte göra det på ett bra sätt. Nej. Nej, det är väl mer om man känner någon som jobbar där liksom. Ja. Så säger man, jag ska bara gå fram och hälsa. Och sen, jaha, är du här? Ja, men sen då om de säger, men fan, kom in. Jag sa, nej, jag ställer mig hellre bak i kön. För det här känns fel. Det säger man inte. Nej, det gör du inte. Nej. Så, ja, så gör jag väl. Känns det bra, eller? Ja, men det är en skönt att slippa stök. Nej, fan. Vem i JLC behöver inte skämmas i duschen? Jag? Nej, men Lukas då? Lukas? Ja. Han har aslång pung. Men väldigt liten kuk. Han har en sån pung. Nej, jag har det. Väldigt orättvist. Ja. Har du någonsin naken gjort en kullerbytta och hamnat i ansiktet på en tjej som du sen har fisit på? Nej. Det kan jag inte, ja. I karaktär. Det var inte jag, det var Johan Falk. Nej, det har jag gjort. Det är jättekonstigt, alltså jag fattar inte varför jag har gjort det. Det är jättekonstigt! Ja, det är det. Vad kan man säga att det är? Det måste ju vara någon släng av någonting. Var det med någon du var ihop med? Ja, mitt ex. Alltså sen i gymnasiet. Och det var liksom så här, båda var med på det, eller blev hon lite överraskad? Nej, jag kom ut ur duschen med en handduk runt och så satt hon i sängen och så gjorde han kullerbytta och så
Patricia. Henne i ansiktet. Ja. Och hon blev, alltså hon blev så chockad så att hon skrattade och blev förbannad samtidigt. Liksom, vad fan gör du? Men hon kunde ju inte hålla sig för skratt. Nej. Och jag skrattade ju, för det, när man gör en sån sak så blir man ju nöjd på ett sätt. Nej, inte nöjd över. Inte nöjd över det. Nej, sjukt vidrigt alltså. Men bestämde du för det när du stod i duschen då? Så laddade du upp och sen så... På vägen ut så kände jag väl att nu är någonting på gång här. Nu får det fan hända något. Det är ju så jävla surrealistiskt alltså. Ja, det är helt sjukt. Alltså, jag kommer aldrig göra om det. Jag vill be om ursäkt här och nu. Kan man få se fotbollshuliganen bara lite som hastigast? Kan du göra... Ja, du, den slänger du in så. Ja, det är den, så det. Ja. Vad tycker han om att gästa in hit med Björken då? Jag tycker det är en jävla luffare som sitter här i bilen. Du köpte någonting på Louis Vuitton på någon flygplats, såg jag. Mm. Då var det något om att komma över 500 eller något sånt där. Ja. Det kändes som att du... Alltså, det måste finnas en... En anledning. En anledning. Ja, jag kan inte bara köpa den. Du kan inte bara köpa vad jag har köpt det liksom. Nej. Men ja, men lite så är det ju. Och sen så valde jag faktiskt att inte, jag visade aldrig vad jag hade köpt. Nej. Men det var ju fint. Ja, för att ja, men jag kände att ja, nu har jag köpt det här, så visar jag påsen. Men sen så var faktiskt min sambo Sanna sa det bara, nu, du behöver inte, jag sa så här, ska jag visa nu då vad jag köpte det här. Nej, men det behöver du inte göra. Kan jag visa vad du köpte? Ja, det kan jag nog. Här är den. Ja, jag är så nöjd alltså. Jag använder den väldigt mycket. När man är liten influencer, då får man bara köpa en lilla. Mm. På väg uppåt. Hur vet man att man är bra i sängen? Vet du vad jag tror? Jag tror så här, när man efter samlaget, när man kollar sig i spegeln och tycker att man själv är lite sexy. Vet du vad jag menar? Nej. Fan också. Inte. Fan, jag har inte sagt det. Jag hatar att kolla mig själv i spegeln. Efter att ha haft samlag. Vet du vad jag känner då? Nej. Den gången när du tittar där i spegeln och känner att det fan ser rätt bra ut. Då vet man att då har det varit bra. Sanna heter din tjej, va? Ja. Tror du Sanna skulle säga att du är grym i sängen? Ja, det tror jag skulle säga. Fan, vad segt om det inte är så nu. Jag är väldigt mån om att det ska vara, att Sanna ska ha det bra. Jag trodde först att du skulle säga att alla ska ha det bra. Ska ha det bra. Fick helt märklig bild. Jag bara springer runt mellan hotellrummen här. Ja, alla ska ha det bra. Bra inne. Två stycken polare som var ute och gick. Mm-hmm. I Borås. Mm-hmm. Så var de uppe på en höjd. Så sa den ena polaren till den andra. De var uppe i skogen då och gick på ett berg liksom. Så sa den ena polaren: ser du Falkenberg? Båda hette Berg efternamn då. Ja. Nej, Varberg. Den är hemsk alltså. Båda polaren hette Berg efternamn. Var ute och gick. Jo, exakt. Ser du Falkenberg? Nej, Varberg. I Borås, den gillar jag. Har du blivit daimad? Här kommer allt sånt här fram. Det är jag själv som berättar sånt här också ibland ju. Ja. Jag ska inte sluta berätta sånt här. Jag har inte hört det dock. Jag fick ju två så här upp i röven. Vadå två såna här? Två nävar. Varför då? Vadå, raka nävar? Jag vill suga. Nej, jag det blev en grej när vi gick, det var ju i högstadiet. Jaha. Det blev en grej i så här grabbigt macho. Mm. Usch alltså. Man gick runt och körde upp så här båda mellan skinkorna på de andra killarna liksom. Ja, just det. Det var en i min klass som gjorde det på våra mattelärare, det blev ett jävla liv. Men med byxor på som skydd emellan. Ja. Jag stod på bildlektion. Jag hade mjukisbyxor på mig. Mm. Degbrallor sa man då på den sidan. Ja. Och så stod jag på ett lågt bord och målade. Så jag stod upp men med benen väldigt isär så här. Ja. Så blir det ju. Ja. Det. Ja, jo, jag fattar. Väldigt nära marken. Mm-hmm. Så måla, och då kommer Marcus, den jäveln i min klass, bakom och drämmer till. Jag, alltså man fattar ju först inte vad som händer. Nej. Det bara bränner till liksom. Ja. Jag ställer mig raklång, tar handen på rumpan så här. Ja, ja. Säger, för det var en grej vi sa det också, jag och mina kompisar. Ohare. Ohare, sa jag. Märkligt. Ja, istället för herregud liksom. Ja. Ohare. Och alla tittar i klassen och sen så bara
boom, svimmar jag. Slår i huvudet i en byrå på vägen ner. Däckar, ligger rakt ner. Wow. Så här. Vaknar av att Mergim, min klasskompis, ja, står och säger brorsan! Och örfilar mig så här när jag ligger ner. Och jag vaknar upp, då står hela klassen, Mergim är närmast och örfilar mig. Och jag tänkte, vad händer? Jag har så ont i röven. Alla nior samlar de i aulan. Så hade de samtal om att nu måste det sluta daimas för det hänt en incident. Så alla visste att jag hade fått fingrarna i röven. Ja, ah, det är så hemskt alltså. Det skämtar ju alla om fortfarande liksom. Det är väldigt roligt. Vad tänker du när du ser dig naken i spegeln? Det är jag egentligen. Nej. Ska den se ut så? Ja. Nej. Ser den ut så? Ja. Får jag lukta dig under armen då? Mm. Mm. Yes. Okej. Okay. Har du mummat ordentligt? Ja, jag har mummat. Ja. Mm. Ja, det gick bra, det gick bra, det gick bra. Ja, ja, det var kanon. Alltså jag gillade det verkligen. Hur säkert? Ja, ja, för helvete. Annars kan jag gå in och duscha snabbt igen.